Hallå igen och välkommen till Minecraft. Och vi ska se, eller höja lite bara. Här, 20. Ett bra hopp från 19. Vi är på nej, faktiskt inte. Vi är inte på MTH3. Den heter inte MTH3 längre. Och jag ska faktiskt döpa om mina klipp. Det är så att Jakob Drudis har döpt om servern från MTH3 till 3FU, vilket tydligen står för tre fingrar upp. Vad han menar med tre fingrar upp har jag inte en aning om. Men vi får väl antagligen acceptera att det är som det är och vi bara kör på. Och jag har faktiskt ingen med mig på Skype idag. Jag vet inte varför, men jag kände att det blev personligast och bäst så här. Jag vet inte. Men jag ska försöka ändå i fortsättningen ändå att ha ibland folk med på Skype. Vi ska bara gå igenom lite här på servern. Göra det vi brukar göra. Ta lite meloner från min farm. Ska se, de växer lite olika här nu. De växer lite fult faktiskt. Det är lite störande. Och jag går alltid runt med nästan fullt inventory, vilket också stör mig en hel del. Så jag får en hel del meloner faktiskt av den här farmen. Väldigt nöjd med den. Den är kanske inte den snyggaste, men jag får en hel del meloner av att göra så här. Skulle faktiskt vilja bygga någonting. Men vad? Jag kan kolla vad jag har för någonting i mina kistor kanske. Så där var allt. Fortfarande fredag idag, precis som när jag spelade in mitt AdventureCraft-klipp. Och kolla här, mycket. Fortfarande lite snuvig som sagt. Ingenting har väl ändrats riktigt. Än om jag har visat detta, men mitt lilla hål som jag kan stå och skjuta. Tror mig det behövs, speciellt när Sissa är inne på sömn. Bland annat även MyPod. När han är inne så ska han försöka skjuta mig hela tiden. Ores. Ja just det, jag hittade faktiskt lite diamanter. Känns som att jag sitter väldigt nära micken. Nej, men ska vi se här. Det skulle vi behöva grilla. Gå och göra det just nu tror jag, innan vi gör någonting annat. Så vi har allting färdigt. Där. Men jo, jag ska visa. Jag tror att det finns folk som prenumererar på Jakob som prenumererar på mig, alltså samma typ. Då kanske ni har sett hans hur man hittar diamanter video. Och då har han gjort samma sak här med typ ungefär. Att han körde två emellan sådär liksom, och bara rakt in så. Enda problemet var att han hade glömt att dra samma sak här. Han hade lämnat nämligen, nej det var inte här. Det var här var det. Han hade glömt att ta så att det blev tre emellan. Jag tänkte, han har väl slarvat lite här. Så då tar jag min pickaxe och bara gräver mig rakt in. Hittar jag diamant efter första blocket här. Så hittar jag här liksom. Så att, ja. Jakob. Slarvade. Men, jag skojar bara, men det var ju bra för mig att jag hittade diamanter där. Men jag är faktiskt, jag håller med att. Var är jag nu någonstans? Vi gick lite fel. Jag håller med om att det sättet som man använder är väldigt bra faktiskt.
Det kan jag definitivt tala med om. Det jag är väldigt glad över också, det är att han har fixat så att man inte förlorar några items när man dör. Så att man kan liksom dra hur långt som helst i en mine bara för att liksom kanske leta efter diamant eller någonting, och sen så kan man dö i lava bara för att komma upp igen liksom. Det är lite som att utnyttja systemet precis. Ska vi se. Sand, mycket bra. Ibland. Ska se här. Vad har vi här för någonting? Vi skulle faktiskt kunna gå ner dit. För att kanske hitta någonting. Ska se, jag har lite melon. Och som sagt, jag spelar in Adventurecraft nyss. Och det gick väl någorlunda. Det var väl en del klippande. Trots att jag inte har klippt det än, men jag ska göra så fort jag har spelat in det här avsnittet. Se. Så. Hur långt ner är vi? Vi är inte så långt ner, 48. Det skulle vara om vi hittar oss lite längre ner. Här är någon som har påbörjat någonting, va, eller? Och även här med. Lite mörkt här. Oj. Nej, det pallar jag inte med. Vi skulle egentligen behövt fortsätta rakt ner istället. Typ här eller någonting. Skulle vi kunna göra. Host. Mysig råtta. Ändå tycker jag. Jag tror att vi gör så att vi drar ner hit. Jag blir lite konfunderad om hur jag ska göra om den skulle gå sönder. Antagligen så kommer jag nog gå och enchanta den pickaxen. Men det kommer jag nog inte visa faktiskt. För att det blir rätt tråkigt att se när jag står i min spindel-XP-farm faktiskt. Ja, precis. Ska se. Egentligen skulle man kunna göra så här bara. För jag menar, även om vi så skulle dö. Även om vi så skulle dö så är det inte någon fara. Var är vi nu någonstans? Oj. Nu ska vi bara se om vi hittar upp eller ner. Ah, okej. Det är så. Och sen så tar vi dirt. Hur långt är det nu? 10. Ska se. 13. Det borde funka, va? Ska vi köra rakt fram. Vi bara liksom kör för att vi ska kunna få en gång hit. Så kan vi liksom bara bygga på liksom. Eller bygga på. Bygga på. Guld. Nej, det var inte guld. Jag faktiskt, när jag började spela Minecraft. Så laddade jag faktiskt ner 90 GB texturepack, eller det var väl det blev bland det första texturepacket jag hade på Minecraft, och det blev att man blev van med att iron är ju faktiskt vitt eller silvrigt om man säger så. Så därför är man inte van med att det ska vara brunt eller så.
Nu ska vi se, vad är det här? Åh, diamanter! Så snyggt. Snyggt. Nu ska vi se, jag har ju definitivt ingen fortune pickaxe. Frågan är, ska jag ta diamanterna nu? Eller ska jag vänta med dem? Nej, vi tar dem nu faktiskt. Jag tänkte på det här med om man skulle vad heter det? Vänta tills den här pickaxen är slut och sen så enchanta nästa och hoppas på att man får en fortune någonting mer iron. Man kan aldrig få för lite av få för mycket av iron, menar jag. Självklart. Redstone. Jag använder inte redstone på servern, men kanske kan sälja den till någon som vill ha. Ja, hur som helst. Vi ska fortsätta med våran utgrävning. Utgrävning à la Jakob-style, typ. Jag är själv, ja, precis. Nu kör vi. Se om vi kan. Vi ska ha två emellan, va? Se knappt som det är så nära. Ingenting nära. Kör vi här. Kör vi där. Okej. Okay. Sitter en fackla mitt i vägen också. Den kan vi sätta där då. Okej. Kan jag göra här med, men... Iron. Iron är inte fel heller. Ska se... Det var lite, faktiskt lite roligt att jag kunde hitta... diamanter på ett avsnitt. Det älskar vi. Jag har ju inte haft någon jättetur precis i när det gäller Minecraft, spela in och allting sånt där. Så ser det nu verkar det som att det är någonting här bakom en grotta eller någonting. Så att frågan är om det är någon värt att fortsätta hacka. Jag tror vi fortsätter faktiskt. Man vet ju aldrig. Iron. Nu kan ju faktiskt min pickaxe ta slut också snart. Så att bara så ni är beredda på att... Ja, precis där. Jag vill ha den. Jag ska bara se min tid där på... Okej, okay, det är snart klart faktiskt. Vi gör så här att vi fortsätter lite till här. Och så... tar vi det till nästa gång och fortsätter där nere faktiskt. Hur vi gör då om det kommer vara folk på om det kommer vara folk med på samtalet då, det vet jag faktiskt inte nu, men jag tycker det blir lite mysigt när man liksom blir lite så här personligt, sitta och snacka med er. Även om inte jag snackar med er, men ja, jag förstår vad jag menar. Även om inte jag vet inte riktigt varför jag tar dirten nu, men jag skulle faktiskt kunna använda diamanterna till att leta upp mer, ja, mina lite mer, fixa pickaxe och sånt där. Men jag måste nog avsluta klippet här. Tack så mycket för att ni har kollat, kommenterat, prenumererat och gillat. Följ mig på Twitter, SwedeGameFreak. Och så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hej.